Så långt Duke Ellington i My Little Brown Book. Här är nu ett litet axplock ur kvällens tv-program. Säkert följer ni familjeföretången Goda grannar. I så fall, se till att titta klockan 20. Och ni som tycker att Lily Harpers dröm är ett måste är naturligtvis med oss 21.40. Nu visar det sig att det döljer sig rasism och motsättningar även i de vita leden. Det här är familjen Struble, far, mor och fem barn. En missionärsfamilj där faderns starka kallelse att sprida Guds ord har påverkat de andra familjemedlemmarna i mycket hög grad. Den rätta vägen 22.50. God kväll, här i kanal 1 och här är Aktuellt med 18-sändningen. En hårsmån från döden. Flickorna stod 12 meter från JAS-planets kraschplats. Finlands försvarsminister glad över att ha tackat nej till JAS. Så ska vi berätta om utlandsbesökaren som får ett eget fyrverkeri av regeringen. God kväll, det här är Aktuellt 18 måndag. Ja, änglavakt är troligen det ord som tusentals personer idag uttalat efter JAS-kraschen i centrala Stockholm igår. Barndomskamraterna Annika och Sofie från Uppsala tittade på flyguppvisningen. De skadades bara obetydligt trots att de befann sig närmast platsen där stridsplanet slog ner. Flickorna var på väg över Västerbron när JAS-planet plötsligt kraschade, bara 12 meter därifrån.